ibland när man jobbar med en text så vill man ju leka lite grann. Och det kan man ju göra genom att byta färger eller byta tjocklekar och så på text. Tänkte att vi ska gå in och titta lite grann på de här knapparna vi har här uppe. Den här knappen står för fet stil eller bold. Här har vi kursiv stil. Understruken av bokstäverna. Här kan jag gå in och ändra textfärgerna. Om jag inte vill ha svarta bokstäver kan jag gå in och ändra dem här inne. Här har vi också en som med markeringspenna ungefär. Man markerar hela texten. Jag ska visa lite grann hur det här ser ut. För att vi ska se det ordentligt tänker jag att jag förstorar texten lite grann bara. Så vi gör den större. Vi väljer att ta runt 14. Ja, det syns lite bättre. Nu tänker jag att det här första behöver synas lite grann extra. Så vi gör den fet. Sen vill jag att resten av texten ska vara sned. Alltså kursiv. Då tar vi den kursiva texten. Och genast så ser den lite mer handskriven ut nästan. Om jag vill understryka någonting i min text, då kan jag ju välja att göra det med understrykning. Jag kan också markera vissa ord, till exempel, genom att stryka under. Det kan ju vara som så att det är någonting jag vill gå tillbaka till sen och se om källan stämmer. Det kan ju vara bra att markera de här orden som man är lite osäker på, eller som man tycker att man kan ha någonting annat att skriva runt omkring. Men man kan ju också bara leka med sin text. Det är någonting som våra yngre förmågor ibland tycker är roligt. Att bara byta färger. Istället för att det är svart så kan man få leka lite grann. Undersöka lite grann hur det kan bli. Vem tycker inte om att göra någonting lila och tjockt till exempel? Det var det. Använda fet stil, kursiv stil, understruken stil. Markera ord med överstrykningsfärg. Eller att ändra på textfärgen helt och hållet. Ha så kul!